etnisk minoritet i mitt eget trapphus. Vad fan var det som hände? Skulle önska att de återvände. De vita som är kvar med mig, de inger inget hopp. En av råtta barn med en gambian och en ögonblick i kropp. En acetat alkoholsyndrom och verkar tro att det är bra. För hon har överfört alla defekter på sina egna barn. De håller gärna om att börja lucka som sådana brukar göra. Det är då jobb vi röker sig som sätter sig i allt de råkar röra. Mitt hus, mitt land, vad är det som har hänt? Ett sjukt demografiskt experiment. En kongoles kör iväg på dagens fulla taxitur. Det är väl bra att någon jobbar, för det är inte värt all mångkultur. Och överallt är det FDP och turk.